Aj, som... Aj, aj. Sticksigt. Vet du en sak, Måns? Nej. Folk som badar, om de får välja så möter de hellre en livslevande haj än ett gammalt plåster. Nej, det kan inte stämma. Jo, jag har läst det. Vad har du läst det? I min fantasi. Aha. Ja. Aj, aj, aj. Ankan, ja. Uppskattar du practical jokes? Ja. Wow, kolla en duva! Wow. En practical joke! Jag har haft med den hela tiden! Ja, det vet jag väl. Ja, men du visste inte jag skulle slå dig. En practical joke! Vilken Jag hade med mig plankan hela tiden. Mm. Men du såg inte det. Så sa jag, kolla den här gången. Mm. Och boom! Mm. Boom! Rakt, rakt här. Mm. Ja, som ni förstår så handlar dagens program om pengar och om smuts. Här har det, och därför har vi begett oss till den kungliga huvudstaden Stockholm. Anders, varsågod. Tack så mycket. Måns. Tack så mycket, Anders. När du är ute och kör på en mindre landsväg så kan du ibland se små stenar som står resta. Ja, ibland, och ibland. De ligger ju över hela vägen, kan man säga. Så kör man bra. Wow, ser man dem? Gatsten. Nej, det här är små, gråa, rundade stenar med siffror på. Siffror på är det, ja. Jönköping 28, står det. Nej, nej. De här stenarna heter milstenar och de är jättegamla. Och siffrorna på, det anger faktiskt avståndet till den här brunnen på Stortorget i Stockholm. Ja. Undrar man, varför sitter vi vid den här jävla brunnen? Jo, för det är hit vi ska försöka ta oss idag. I'm running the streets and puffing weed with my peeps. I'm ducking the cops. I hit the weed as I'm clutching my Glock. Niggas is hot when I hit the block. What if I die tonight? Jag går och köper biljett. 30 spänn i timmen. Perfekt. Nu har jag inga mynt här. Måns? Ja? Har du mynt? Oh ja. Hur mycket ska det vara? Ja, det ska stå 4 timmar, 30 spänn i timmen. 120 kronor. I mynt? Ja. Jag har 3,50. Men jag kan kolla mellan sätena. Det finns det. Ja, det är ett otyg att parkera i Stockholm. Ett dyrt otyg. Låt oss berätta historien om en tobakshandlare. Ett stenkast från där vi parkerar ligger nämligen den här tobaksaffären. Och här jobbar den här mannen, Said. Hej. Hej. Lek nu med tanken att för att han ska hinna hämta barnen på dagis måste han absolut ta bilen till jobbet. Han har inget giltigt betalkort och han har inte lyckats hyra en parkering i närheten av sin arbetsplats. Därför måste han parkera här. Said har 5 veckors semester, så av årets 52 veckor jobbar han 47. Han jobbar 8 timmar om dagen, 5 dagar i veckan. Så för att finansiera sin årliga parkering behöver han inte mindre än 56 400 kronor. I mynt! 56 400 kronor i mynt väger 394,8 kilo. Det är lika mycket som all den här mjölken väger. Och så här mycket mjölk får man enligt lag inte ens ha i bakluckan på sin bil. Tror jag. Vår tobakshandlare har hamnat i så kallad knipa samt i så kallad kläm. Så vi bestämde oss för att hjälpa vår tobakshandlare. Här inne bor de som har hand om huvudstadens parkeringar. Jag skulle vilja växla detta i 56 400 till mynt. Går det bra? Det går inte. De saknar mynt. Vart har de tagit vägen? Ja, man kan ju för sig tänka sig att parkeringsbolaget får betala ganska mycket hyra för de kvadratmeter parkering de sen hyr ut till, ja, ni minns, vår tobakshandlare. Menar du hur mycket det kostar att anordna själva rutan?
Ja. Det ligger någonstans mellan 1000-2000 kronor. Mm. Men ni betalar inget i hyra till någon? Nej, det gör vi inte, va? För det är ju våran mark så att säga. Jag tror minsann det har blivit dags för ett litet ekonomitips. Lönar sig parkeringshusen? Ja, säger man på det allra största i city. Det är fullt nästan jämnt. Men om vi nu ställer oss frågan, vad hade vår tobakshandlare kunnat göra istället för att parkera ett år på den där rutan? Vad hade han kunnat göra för att hämnas på våra parkeringsbolag? Jo, han hade kunnat cykla till arbetet. För de 56 400 kronor han årligen parkerar hade han istället kunnat köpa inte mindre än 18,8 splitter nya cyklar. De här 18,8 cyklarna de kunde han ge bort till vänner i liknande parkeringssituation. Och nästkommande år hade han och vännerna kunnat snuva samma parkeringsbolag på inte mindre än 1,060,320 kronor till. För vilka ytterligare 353,4 cyklar kunde inköpa. Vi får en rasande cykelinköpningskurva och vi får en exponentiell kurva. Och hade han och vännerna samt resten av Sverige fortsatt så är det bara 10 år, den punkten. Hade vi efter 10 år kunnat täcka hela Sverige i ett 5,3 meter högt lager splitter nya cyklar. Och då, kära vänner, kan ju parkeringsbolagen se sig om i helvetet efter sina parkeringsavgifter. Ja. Ja. Men om det var 5,3 meter cykla, ja. Då kunde man skita i att köpa biljetter överhuvudtaget på parkeringsvakterna. Det kommer att ett helvete att ta sig ner till bilen. Man måste liksom gräva sig ner genom 5,3 meter cykla. Ja, vi sliter med den här skärmen, Ankan. Ja. Tänk om man hade ett jobb. Man bara fick hitta på dumheter hela dagarna. Tramsa sig, ja. Vad lyxigt det här har varit. Ja. Musiken mystiskt dramatisk. Bild. Uppe på en klippavsats syns ett stort, toppmodernt hus. Ny bild. Det är en man i vit läkarrock. Han heter professor Wank. Den ärogiriga professor Wank. Han inleder, han säger... Vi kan lugnt ta kvar vårt viktiga atomforskningsinstitut fullt med livsfarliga preparat uppe på den här höga, smala klippavsatsen. Vad den där milt alkoholiserade professor McGreen sitter och tjatar om nu på puben. Det är inget att bry sig om. För han är bara en förvirrad skäggis. Här har inte varit jordbävning på över 500 år. Det är gjort. Yeah. Skit också. Jag tyckte ändå att det började bra där. Ja, men det är gjort. Jag har det. Mystisk musik. Man ser djungel. Hittills är det jättebra. Bild. Den äregeriga vetenskapsmannen och upptäcktsresanden Dr. Berger inleder. Han säger, de där 16 meter långa livsfarliga urkrokodilerna som den försupne flodbåtsskepparen Hacker pratar om. Det är bara fantasier. De existerar inte. De har varit utdöda i över 22 år. Vi kan lugnt fortsätta vår djungelexpedition. Djungelsuccé, absolut. Fast en annan grej bara. Det känns lite gjort. Mystiska djungelorkestern från soundtracket till filmen Överraskad av urkrokodilen.
Ja, det mesta känns gjort. Eller hur? Jättegjort. Gjort om inte av filmindustrin så av verkligheten själv. Hur ytterst märkligt det än hittas på så är verkligheten strax i fatt. Vad än James Bond och Q tillverkat för vansinnigt finns det att köpa hos Clas Ohlson bara ett halvår senare. Minns ni filmen Twister? Vindforskarsuccén om katastrofalt mycket blåst. Men minns ni inte också höststormarna 1999? Det här är Frankensteins monster, men titta här. Jag kan vänta mal. Och minns ni den här? Och det här? Alltid samma sak. Verkligheten som om och om igen överträffar dikten. Det här är underhållning. Men det är också hemskt. Men är det inte så? För att hemskheter ska bli trevlig underhållning så måste hemskheterna vara så hemska att man inte tar dem för hemskheter utan för osannolikheter. Man skulle kunna säga att underhållande hemskheter måste vara dubbelt så hemska som vanliga hemskheter för att bli småtrevliga osannolikheter. Vi testar med dubbelt så hemska. Men det här är ju ingen vidare underhållning. Dessutom är vi få som verkligen längtar efter titlar som De hemska hemskarnas hemskaste hämnd. Eller Otroligt otrevligt otrevliga familjen osunt otrevlig. Eller? Men vad ska vi skriva om då? Hallå? Hoho. Måste veta en sak, att folk som badar, om de får välja så möter de hellre en livslevande haj än ett gammalt plåster. Skriv! Skriv! Man, nu har vi det. Man ser strand. Man ser strand. Det är glada badare. Och in kommer den ärgiriga turistchefen. Klockrent, här har vi det. Tjena. Ja, det är jag. Just det. Den är det giriga och skumma turistchefen, Mr. Cullingworth. Tjena. Ja. Tjena. Nej, det är lugnt, vet du. Det är bara den där milt alkoholiserade sjöbusen Quint. Han fantiserar. De stora plåsten han tors har sett här i viken, de har inte tillverkats sedan 70-talet. Vi kan lugnt låta badarna bada vidare. Ja. Nej, det finns inte så stora plåster. Nej. Tack så mycket. Måns. Tack, Anders. Varsågod. När du är ute och kör på en mindre landsväg så kan du ibland se små stenar som står resta. Jag tycker man ser dem hela tiden. Det här har vi sagt. Allt det som vi ska säga nu har vi sagt. Kan någon spola förbi den? Jo, för det är hit som vi ska... Ja, det har jag också sagt. Du kan fortsätta spela, men inte så långt. Det är bara lite kvar. Ja. Det trodde man inte att Fredrik Ljungberg och ekorren hade så mycket gemensamt. Nog om människor som äter kottar nu ekonomi. Mellan år 2000 och år 2002 sjönk Stockholmsbörsen med hela 2500 miljarder svenska kronor. Pengar som fanns och sen försvann. 2500 miljarder kronor. Det är enligt Statistiska centralbyrån 284 gånger mer än vad vi svenskar årligen lägger på skor med tillbehör. Och det är hela Hobbex-katalogen, allt som finns där. Vart har de pengarna tagit vägen? Måns Nilsson har begett sig till centrala Stockholm och Börshuset för att leta. Måns, varsågod. Tack, Anders. Ingen orsak. Det här är Börshuset. Pengar har försvunnit. Nu ska vi försöka ta reda på var de har tagit vägen. John Steinbeck. Vad intressant. Massa jord. Fräckt. Shit. Slime. Så. Ursäkta mig.
Det här är jätteintressant, men var är själva aktiehandeln? Den ligger på Norrlandsgatan. Va? Ja. Börsen har flyttat till Norrlandsgatan. Ja, vad är det här då? Det är Nobelmuseet. Över till dig, Anders! Tack, Måns! Tack. Vi gör något annat. Anders, ja? Det här är jätteäckligt. Äckligt? Nej. Det är en liten omplacering bara. Det är ingen fara. Placering? Ja. Du smutsar ner vattnet. Smutsar ner vattnet? Nej. Finns inget som är smuts. Smuts är inte smuts för att det är smuts. Smuts är alltid, Måns. En riktigt bra sak som bara hamnar på fel ställe. Fast kolla här. Vadå kolla här? Jag ska förklara. Hår på huvudet, det är uppskattat. Det vill alla ha. Eller hur? Det kan till och med vara lite sexigt och upphetsande. Men titta här, Måns. I maten, då har håret blivit äcklig smuts. Ja, fast det... Eller ta marmelad. Marmelad på mackan, det är gott och det är vad vi kallar inte smuts. Men om jag nu lägger lite marmelad bara på din axel, då har den blivit smuts. Vem har bestämt att bara för att man flyttar på saker så ska det bli lite äckligt? Det här, Måns, det är familjen Andersson med sitt soffbord. Soffbordet är vad vi kallar inte smuts. Men nu, där, märkte du? Nu tröttnar familjen Andersson på sitt soffbord. Nu ska de gå och kasta det. Nu! När det landar här så blir bordet smuts. Eller hur, Måns? Ja. Men här har vi Jan-Erik. Hej, Jan-Erik. Jan-Erik, han har en second hand-affär. Och nu, när bordet står i hans affär, då är det vad vi kallar inte smuts. Med andra ord, mer lera, sa tryckmakaren, och så sket han i pumpen. Det finns inget som alltid är smuts. Men Ankan, det finns smuts. Allt kan bli smuts. Det här är Carl Bildt. Det ger upphov till reflektioner, ja. Anders, jag håller med dig till viss del. Men det finns saker som alltid är smuts. Ta damm. Det finns inget ställe som damm kan vara på där det inte är smuts. Damm är alltid lika med smuts, eller hur? Nej, ta folk som har hund. Människor som har hund, de älskar sina hundar. Och då finns det väl ingen anledning att gnälla för att det ligger små söta bitar av människans bästa vän och dammar i lägenheten. Eller hur? Nej. Och samma sak, Måns, gäller plåster. Det finns väl inget som säger att mina plåster är äckligare i vattnet än på min kropp? Nej. Du har rätt, Ankan. Ja. Och här har vi ett äckligt sår. Och vad jag blöder här. Nej, jag också. Det är bara omplacering av blod. Kan man säga. Det är inte äckligt. Inte äckligt det här, inte äckligt det här. Nej. Inget som alltid är smuts. Detta påstår ett forskarlag i Malmö. I själva verket är det genom att placera saker på rätt ställe som det förefaller vara smuts eller inte smuts. Det ni ser just nu är naturligtvis inte smuts, men ett ögonblick så ska ni få se här. Vad kallar ni detta? Eventuellt smuts. Jag ligger alltså på golvet, men blir... Så sagt det ligger en programledare igen. Varsågod, Per. Vädret. Ja, hur kan du titta på mig, Rickard? Om jag ligger här på golvet, då är jag ju smuts. Tänk om Lage skulle komma in i bilden. Då gör ju inte jag någon nytta, utan då är jag bara i vägen. Titta på mig! Jag är också smuts. Mellan år 2000 och 2002 försvann det alltså 2500 miljarder härifrån Stockholmsbörsen. Var har de här pengarna tagit vägen? Det ligger en restaurang precis här. Vi ska se om de har sett något. Hej, det har försvunnit pengar från Stockholmsbörsen. Har du sett några skummisar konka ut stora väskor och sånt? Tyvärr. Nej, får leta vidare. Ofattbart mycket pengar har försvunnit från ett av benen som bär den svenska ekonomin. VD:n för Stockholmsbörsen måste väl veta var pengarna har tagit vägen. Alla barn på skolgården vill ha vita kulor.
medan inga barn på skolgården vill ha den här stora glaskulan. På grund av att man bedömer att den här vita kulan kommer, det kommer finnas en stor efterfrågan på vita kulor runt om i hela världen. Då kommer den att falla när den kommer att stiga och då kommer det att bli 5 stenkulor för den där och ingen stenkula för den där. Jag blev mer och mer förvirrad. Mest av de där kulorna, tror jag. Så jag begav mig tvärs över gatan till banken Nordeas chefsanalytiker. När jag var liten så hade vi hockeybilder. De var jättemycket värda. Man kunde byta dem mot pengar, man kunde byta dem mot andra saker. Och så pang, boom, så ersattes det av filmisar, filmstjärnor. Hockeybilderna var inte värda någonting. Jag kände att vi gled längre och längre ifrån den ursprungliga frågan. Mellan år 2000 och 2002 gick Stockholmsbörsen ner med 2500 miljarder kronor. Var har de här pengarna tagit vägen? Ja, det är ju inte pengar egentligen, utan förmögenhet består ju i det här fallet av aktier som är andelar i företag. Och företagen går sämre och då är de mindre värda. Alltså, de här pengarna har aldrig funnits. Jo, de finns och de finns, de består egentligen utav hur man värderar alla bolag som finns på börsen. Vad är de då nu? Ja, egentligen så har de försvunnit. Värdena är borta. Kan man säga att det bara var fantasipengar? Nej, ibland kommer förväntningarna infrias och då är det inte fantasipengar. Ibland kommer de inte att infrias och då tycker inte jag att det är ett bra val av ord att kalla det för fantasi. Det är ett hypotetiskt värde som inte, som jag sa, den går inte att realisera utom för enskilda individer då. Alla kan inte göra detta. Och så tillvida så finns det ett drag av det du kallar låtsaspengar över det. Ska titta på börsskylten nu. För en stund sen så hade Stockholmsbörsen gått upp med 1,9%. I fantasipengar. Kinder, schaut zum Fenster raus, Mutter, da guck hin. Lacht die Sonne uns alle aus, ist denn das mein Wien? Malchen, nimm dein weißes Kleid mit dem blauen Band. Anders, vill du ha en till chorizo? Nej, tack. Vet du att man kan sköta sina bankärenden med sin dator? Jaja, du menar datorbanken? Nej. Internet heter det. Aj, aj, aj. Mitt i ögat. Internet. Heter det. Vilken tabba mig. Var det svider? Jag tar din gaffel. Ja. Vilken tabba internet heter det. Vad gör vi åt den här lite prekära situationen? Du får äta med händerna. Ja, det är klart. Var är gaffel i ögat? I oktober 1999 rådde 40 aktieproffs att man skulle undvika framfab. 4 månader senare hade aktien gått upp med 570%. What goes up? I slutet av februari 2000 så Aftonbladets Anders Andersson citat: att ha en fond med IT-aktier är inte så dumt. Vid EU-toppmötet i Lissabon den 24 mars sa Göran Persson att det var köpläge på Stockholmsbörsen. 6 dagar senare kom smällen. Och där sitter högen. I maj skriver Göteborgs-Posten att Telia-aktien spås en bra start och att experterna råder till köp. I december skriver Aftonbladet att experterna är eniga. Sälj inte nu. Är verkligen våra aktieanalytiker så här usla på att analysera aktier? Var det ingen som såg vartåt det barkade? De kanske försökte få oss att handla för att nedgången på så sätt skulle avstanna. Eller så kanske det bär emot för någon som jobbar med aktier att säga: håll dig borta från börsen de närmsta åren. Det är som om en modist skulle säga att hatta, det är ute.
det som är inne är en hjälm av melon. Eller att en falukorvsanalytiker skulle börja rekommendera en hjälm av mums-mums med ett sånt här grape-halsband. Det är lätt att vara efterklok. Men det är också förbannat lätt att ge råd till folk när det inte är ens egna pengar som står på spel. Du, köp den! Vet du vad det här är? En död sån här. Va? Skål då! Skål då! Okej, men vet du vad det här är då? Nej. Här kommer en till. Ja. Vet du vad det här är? En ölkorv. Nej, en cigarr. Åh, snyggt. Snyggt. Så säger de att det är svårt att gå från radio till tv. Mm. Det är bara att göra mer visuell humor. Det blir jätteroligt direkt. Ja. Ja. Eller det här då? Wow, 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 wow. Say we gotta hold on to what we got. It doesn't really make it if we make it or not. We got each other and that's a lot for love. We'll give it a shot. Så inom 3 år kommer de korta indexräntorna att stiga 6. Då kommer våra B-aktier att stiga och det totala aktievärdet blir 45 miljoner. Nyckeltalet är 87. Ursäkta mig? Ja. Vad grundar du det här på? På min fantasi. Ja, men då spikar vi det. Ja. Ja, Göran. Ska vi ta lunch nu? Ja, eller någonting enkelt. En korv eller så.